God morgon! Tja, nu står vi här på isen igen. Det är jag och Janne från Team Brunjäda. Vi ska ismeta idag igen. Och idag är det en liten tävling. Vem kan få mest gädda på sina egna prylar? Vi kommer inte köra varannat fäll, utan idag är det mina spön tillhör mig och Jannes spön tillhör honom. Vi ska klunsa här nu, så får vi se vem som får börja sätta ut sitt spö. För vi har några hotspots här som vi vet där det har levererat fisk från spinnfisket. Nu kör vi! Sten, sax, påse. Jajamän. Jajamensan. Ja, då får du ta första spöt här. Janne börjar. Nu kör vi. Såja. Där har vi en skaplig ägg. Den där har käkat sig mätt på någonting. Tjenare, det är Janne, Team Brunjäda, som jag driver tillsammans med Lasse. Ni har ju sett oss i tidigare klipp här som vi har varit med Let's Fish Movies. Idag är jag ute och ismetar med Fredrik. Så vi kör en liten tävling här. Om ni kommer på något bra straff till förloraren så kan ni ju gärna kommentera här nere vad ni tycker det ska bli för något till nästa fiskepass. Nu ska jag ta en snus och en kaffe i väntan på fällen. Vi har precis fått ut alla spön här. Vi kommer ut lite senare idag. Men det behöver inte vara en nackdel. Jajamän, nu kör vi. Let's fish. Se om du klipper dagens första då. Ta en ledning. Det var lite. Är det så? Ja. Men den sitter? Ja, den sitter. Inte så jävla liten ändå. Det var inte, men det är ingen jättefisk. Ah. Kommer inte ihåg. Den var helt okej. Den där är skaplig. Det är... Vilken jävla skalle. Jo då. Dagens första. Det var inte så putt, det var det inte. Nej. Det var en 80 fisk där någonstans. Rolig fight, det var den. Men vi ska ha större idag, eller hur? Jajamän, det tycker jag. Jajamän. Snyggt. Det tar vi snus på. Ja, det tycker jag. Jajamän, den sitter alla. Den här är lite mindre än din. Så där då, 1-1, inte alls lika stor, men första för dagen, riktigt viktig för att få upp glädjen. Inte kul att bli nollad, men jag ska få simma hem igen. Bye bye. Snyggt. Jajamän, dagens andra för mig, tredje för dagen, liten skit. Snyggt. Han sitter. Yes, Jannes tredje för idag. Två snabba nu upp. Men de ska bli större. Mycket större. Vi vet att de går här. Very good.
såja. Där har vi en skaplig gädda. Den där har käkat sig mätt på någonting. Snyggt. Jajamän. Jannes fjärde. Det är lite bättre fisk. 100 centimeter prick. Första hundringen för år. Jajamän, det var min nummer 4. 5 totalt. En 100 plusare. Riktigt skönt. Första för år. Nu har vi tänt grillen och ska käka lite körv. Får vi se om det hugger i nu när vi har korven i mun, förmodligen. Hålla, mannen, myten, legenden, rosa fiskan. Tja på det. Tja. Kul att se dig. Detsamma. Vi har fått förstärkning. Ja, välkommen nu. Tackar, tackar. Två mot en. Team Brunjedda mot Let's Fish Movies. Det är bara det att jag saknar Linus. Ja, stackaren. Ja. För att skänka en tanke till Linus så skulle jag vilja att alla går ner i kommentarsfältet och skriver hashtag Linus. För han ligger faktiskt på sjukhus i nuläget. Han fick lite problem med magen och var tvungen att dra på en akut operation. Så jag skulle jättegärna vilja se så många kommentarer som möjligt för att stötta Linus i det här. Men kul att se dig också. Detsamma. Ute på isen. Ja, för honom. Måste se så ni sköter det. Ja, exakt. Ja. Men ni vinner ju idag. Du har ju sprungit, Janne har ju sprungit ifrån med, vad har du, 4 fisk? Jajamän. Det var en 100. Jag har ingen chans idag. Kul. Ja, men nu kör vi. Yes, yes, yes. Mitt i lunchen. Mitt i lunchen, nu fäller det. Så är det, när man sitter med mat i munnen. Det är då du hugger. Oj, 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 det går lina. Och min andra fisk. Försöker du komma ikapp? Men jag ska få simma hem igen. Tredje fisk. Den linan hade fastnat i vippan, så den löste inte ur ordentligt. Men kul i alla fall. En liten rackare. Jajamän. Ta en katt. Där sitter den. Lite tyngd måste jag ändå säga att det är. Är det 100 fisken nu? Ja, lätt. Är det en 100 till? Det här är nog tyngsta jag har känt idag. Så då, min fjärde. 4-4. 4-4. Ja. Liten rackare. Nu väntar jag på min stora fisk. Jag vill också ha en 100 plusare. Men ja, jag får simma hem. Så. Vad hände precis? Jag skulle gå och känna på mörten ifall den var kvar. Dog upp den till hålet precis och då kom den från ingenstans. Han högg i handen på dig. Tagen, ja precis. Jag fick dra upp den för hand. Snyggt. Gick ju där med. 5-4 går upp. 5-4 till mig. Ja. Ledning. Yes. Bra jobbat. Så då. Då har timmarna runnit ut. Det är dags att börja plocka upp grejerna. Men vi har haft en riktigt rolig dag på isen. Bra väder. Bra fiske. Bra storlek på fisk. God korv. Hur många gäddor fick du? 5 fick jag. 5 fiskar. 4 fick jag. Så att jag är förloraren idag. Grattis till en bra vinst. Tack du. Riktigt tack bra du. Vinst. En 100 fisk, det är ju inte alltid man plockar det. Så det är vi riktigt nöjda med att ha fått upp idag. Gånger. Riktigt kul faktiskt. Mm. Så att har ni gillat det ni har fått se idag? Gå ner och tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal om ni inte gör det redan. Följ gärna grabbarna i Team Brunjedda. Och glöm inte Robin Tussell heller.
Han har ju faktiskt utmanat oss. Och om ni vill se resultatet hur det gick för honom, så gå in på hans YouTube-film. Jag kan länka den i beskrivningen under. Men skitfiske på er allihopa tills vi ses nästa gång. Let's fish!